Varför tvättade Jesus Petrus fötter? Jesus visste att Petrus snart skulle förneka honom 3 gånger och att han skulle fortsätta att se synd i framtiden. Jesus kände till alla sina lärjungars svagheter och ville inte att deras synder skulle komma emellan honom och hans lärjungar. Därför behövde han lära dem att alla deras synder redan hade tvättats bort. Det var anledningen till att han tvättade sina lärjungars fötter. Jesus, innan han dog och lämnade dem, ville Jesus försäkra sig om att de skulle stå fast vid evangeliet om hans dop och även den fullständiga förlåtelsen av alla deras livslånga synder. Vi borde alla förstå anledningen till att Jesus tvättade lärjungarnas fötter och varför han sa: "Vad jag gör, förstår ni inte nu? Men det kommer ni att göra efter detta. Först då kan vi tro på evangeliet om att födas på nytt och själva bli födda på nytt."